Tack! Så, hörs jag. Hej, Johannes var namnet. Det är riktigt, riktigt roligt att vara här. Idag är det torsdag, men jag ska prata om fredag. När jag var liten så hade vi roliga timmen på fredagar. De har tydligen lagt ner nu i skolan, men vi gör en massa andra kul saker. Men roliga timmen som koncept försvann för 20 år sedan eller något. Jag tror att man ska ha roligt på jobbet. Och jag ville göra någonting som för alla på företaget. Jag vill att alla ska förstå varför vi pratar om flöde, feedback och för att det ska gå fort. Och för att göra det här, den här bilden förresten, jag ska komma tillbaka till den. Om jag glömmer det så kanske någon kan påminna mig, för det finns en poäng med det. Men jag vill att alla ska vara med. Så att jag frågade en dag om jag fick ta en timme på en fredag. Och inte allt för att bara höja moralen lite. Göra något trevligt. Sen som det råkar vara kompetenshöjande och gud värst någon blir lite mer kreativ på vägen, ja, men det kan väl inte skada. Så att jag drog igång en reklamkampanj och satte upp, nu ska vi köra Friday Fun på fredag och jag kommer hålla det. Det här blir jättebra. Det har växt, vi är flera som håller i de här. Vi gör inte varje fredag, det måste jag erkänna. Men vi samlas och det är en tapper skara som kommer varje gång. Sen så är det ett annat folk som kommer. För poängen är att även de från ekonomi, administration, säljare, gubbevars, en annan chef dyker upp då och då. Och är med och vi gör någonting som är lustfyllt, lekaktigt kan det kännas som. Vi har alltid gruppövningar och dimensionerar det här efter hur många som kommer just den dagen. Och sen får man också, det viktigaste är oftast att de får ha en gruppdiskussion efter att ha gjort en väldigt kort övning. Det ska vara väldigt korta, 10-15 minuter högst. Och pratar om det här och vad de har upplevt och så där. Och det är inte alltid blir precis som man har tänkt sig. Då får man improvisera lite. Men det brukar gå bra. Så efter det så försöker jag knyta ihop det här. Eller någon annan som håller då. Med ett teoripass. Där vi lyfter fram då en bakomliggande princip som vi har hittat i den här övningen. Och då det finns ett utbildningsmoment i det här. Och det som är så fint då att vi passar på att smyga med. För man lär sig så mycket bättre när någonting är roligt. Och jag tror också på upplevelsebaserad inlärning. Att man har fått göra någonting, då minns man det efteråt. Så jag tycker det har varit superkul framförallt att arrangera det. Det kostar inte så mycket. Oftast några post-it-lappar och min tid. Och sen så får jag skälla åt mig lite av mina kollegors tid. Bilden då. Först och främst är det alltid bra att ha en actionbild med eld fällst. Liksom vaknar folk, det är bra. Men jag har faktiskt utnämnt till sån här brandskyddsansvarig på företaget också. Så att i vintras hade vi en brandskyddsutbildning. Och då fick vi göra en kort övning på att prova att släcka en eld. Och jag tänkte så att jag är så hjärtligt trött på att hålla på brandsläckning på jobbet. Kanske någon annan som gör det ibland då och då. Och insåg då så igen att bara man övar lite, förbereder sig. Förbereder man sig kanske inte ens händer. Och om man övat lite så upplevs det inte så traumatiskt och svårt. Man gör det, man fixar det, det är klart. Men 10 minuters övning kan vara guld värt. Och det är det vi gör i de här små workshopparna. Så, ganska lång inledning. Nu kommer det gå mycket fortare. Jag kommer prata om en massa exempel vi har gjort. Kanske inte själva exemplen, men varför jag har valt just de här att visa upp. Första övningen vi gjorde var en övning som skulle visa på flöde. Många har säkert gjort den. Man ska producera namnlappar till kunder enligt två olika projektmodeller. Grupperna får göra ena modellen först och sen får göra de andra modellen sen. Och sen så mäter man resultatet och försöker dra en slutsats. Och sen så klämmer man in då efteråt och titta på hur mycket bättre det blir när man håller på med flödesoptimering. Jag använde mycket från boken Detta är linje. Jag försökte förklara och teoretisera det här, för jag var inte så säker på hur man viktigt det var med teorin om man såg korrekt om. Men det funkade jättebra. Det här, vi gjorde en övning runt Knavin. Knavin är, rätt om jag har fel, men det är en modell för att klassificera problem, hur pass komplexa de är, och därav drar slutsatserna över hur man bör angripa problemet. Best practice kanske inte funkar på alla typer av komplexitet. Men varför jag visar den här bilden? Det är för att jag vill påpeka att visa på att man måste upp och göra saker. Här är jag bett alla deltagarna stå upp i rummet och sortera sig enligt olika komplexa mönster. Så de får uppleva med hela kroppen att fysiskt göra någonting. Och jag gillar sånt här. Liksom. Jag håller på med lite teater också kan jag erkänna. Men jag tycker det är bra att göra någonting annorlunda som märks. Och då får man också det här lekfulla momentet.
Hittade på nätet, eller var någon som tipsade mig, ett TED-talk. TED är ju en fantastisk källa till inspiration alltid. Men vissa saker kan man sno rakt av. En man som heter Tom Wojcik som pratar om how to make a toast. Det är egentligen en princip för hur man designar i team. Och det blir väldigt enkelt att göra den här övningen. Jag hade sett klippet, det är 10 minuter långt och sånt där. Bad folk göra samma sak i lite olika grupprum och de fick designa enligt den här metoden. Och de fick göra precis det som det handlar om, hur man rostar bröd, för att beskriva den processen. Och sen efteråt som avslutning då var lite lat. Jag visade helt enkelt klippet. Han förklarade fantastiskt bra varför man gör det här och hur det funkar. Så att kommunen lätt en gång känns som. Efteråt så har teamen fått ett väldigt viktigt verktyg. För när jag körde det här med mina team så fattade alla direkt vad de skulle göra för någonting. Och vi kunde göra en sprintplanering med hjälp av den här metoden. Vi kunde lösa problem med den här metoden. Folk gillade den, de kände igen den och det blev jättebra. De hade också dessutom gjort den i en situation där det var ganska roligt att göra den. Så det var kul från början. Liksom. Ja, vi får använda den här tekniken. Toppen. Vi har kört Marshmallow Challenge. Jag tror det är en ganska känd övning. Den kräver lite förberedelse. Man måste ha lite material och den kan vara lite svår att förklara så här. Men man kan hitta på nätet bra beskrivet hur den funkar. Övningen är framtagen för att visa på vikten av att man måste iterera lösningar. Och här kommer skönheten också med att man bjuder in alla. Någon som håller på med ekonomi eller någon som håller på i någon annan typ av utvecklingsdelning. Att det behövs lite olika kompetenser för att få riktigt bra idéer. Vi belyser diversity, vilket är stora klon i den här. Att man visar på att team som inte är för lika internt, då, de brukar ha någon större framgång. Alltid svårt att komma på idéer kan man tycka ibland. Kommer man igång så går det bättre. Jag har skäl. Rätt av. Jag har gått flera stycken helt eminenta CRISP-kurser. Jag tackar för det. Jag har stulit enormt mycket material ifrån. Den här har jag tagit rakt av. Övningen handlar om att olika team får olika uppgifter. De ska producera en teckning. Ett team får en målbeskrivning om hur tekniken ser ut. Medan det andra teamet då får en detaljerad specifikation. I princip samma sak om man läser dem och betraktar på en stund. Men när teamen får uppgiften så blir resultaten ganska annorlunda. Och sen kan man då fundera på vilken bild är lättast att förstå. Vilken bild är lättast att bygga på och förfina och göra bättre. Väldigt enkel övning som är ganska rolig att göra. Vi övade på att göra Knowledge Café. Det här var ett samtal om förbättringar. Men återigen, de fick verktyget, de fick prova på konceptet att jobba på ett annat sätt med mindmaps och så vidare. Så mitt budskap är att jag hoppas kan inspirera någon att dra igång en sån här lite underground verksamhet eller få en offentligt sanktionerad ännu bättre. Det behöver inte vara så stort, det behöver inte vara så komplicerat. Kom gärna och fråga mig och framförallt ge mig tips på övningar. Jag vill ha mer kul saker vi kan göra på jobbet. Jag har listat några saker som vi har gjort som har gått väldigt bra. Återigen, tips på vad man kan hitta för bra klipp på nätet och göra någonting runt. Och vi har kul. Och det är det som är budskapet. Man lär sig mer när man är roligt. Och jag tror på att man ska ha roligt på jobbet. Glömde jag bilden? Nej, tack.